Jag har verkat 37 stycken. Lite sorgligt är det faktiskt. Men jag vill hälsa alla välkomna. Jag tycker det är kul att ni kunde komma.
Dagarna är kortare och tiden fri.
återigen säga att det är kul att vara här i Örebro. Och jättekul att se, eller rättare sagt höra, så många glada människor. Låten som mina musikgolf får spela på, det är låt som kommer från min senaste skiva. Och låten heter Åh vad jag längtar. Thank you.
Trumpen och allt. Ni kunde ana detta. Micke Andersson. Gitarr. Tillsammans med. Känns det bra? Gitarr. En jättestor applåd för att de klarar sig genom alla sex strängarna utan några som helst problem. Han blir lite andfådd. Ja, nu ska vi sätta ner tempot lite grann. Det ska vi göra med en ballad som jag skrivit själv. Och som heter... Om jag fick... Du går förbi, du lämnar spår. Du trampar på frusen mark, där ingen har gått. Du väntar tyst, du tänder eldar. Och talar ett eget språk, som ingen förstår. En längtan kan bedöva mig, en längtan utan namn.
Tillsammans.
Jag hör ljudet av en trumma inom mig. Ingen annan når mig som du når mig. Och ingen annan når mig för du står mig så nära. Och det känns i hela kroppen inom mig. Kom och ställ mig där. Kom och ta mitt hand. Kärleken är evig när vi är tillsammans. Ingenting är sönder än det här. Drömmen om dig en gång. Drömmen om dig är sann. För alltid tillsammans. Ja! Hela himlen är kristaller som glänser. Vill jag inte visa hjärtas vita flack. Sinnena ska vakna, jobba över ljuset som jag saknar. Det är allt jag behöver. Jag vill ofälla linjen i din hand. Duktiga. Och nu en låt som heter Kom du av dig? Du och jag sitter jämt i telefonen, jag och du.
Jag har du, en eld i mig. Låt
Jag ska byta om först. Säger ni? Mm? Mm? Skynda mig dessutom. Thank you.
en helt vanlig dag. Du finns inte längre kvar, det är bara jag. En sak jag måste säga också innan vi sätter igång, det är att jag hinner bara räkna till två innan hela kalaset börjar. Det betyder i sin tur att ni måste vara ordentligt på hugget. Är ni på hugget? Fint. Vi inväntar nästa lämpliga tillfälle. Vill ni höra en låt till? Vill ni det? Men då ska vi spela en för er. Det blir en låt från förra året faktiskt som heter Jag känner.